Okej, idag har jag en väldigt viktig fråga att ställa. Vilken är din målgrupp? Om ditt svar är allihopa, då har du redan misslyckats. Hej och välkommen till min kanal. Om du är ny här, hej. Mitt namn är Tommy och jag gör videon om hur man lyckats på social media. Jag släpper en ny video varje dag klockan 7. Okej, nu sätter vi igång. Okej, jag förstår hur du tänker. Desto fler människor man satsar sin marknadsföring på, desto större chanser att man träffar på någon, eller hur? Problemet är att i praktiken så är vi människor väldigt annorlunda. Och människor tycker om olika saker. Ta bara musik. Du kanske älskar en viss typ av musik, men det finns människor som absolut hatar det. Och det här gäller med precis vad som helst. Filmer, tv-serier, böcker och även social media. Du behöver nischa, du behöver hitta din målgrupp. Och desto mindre och mer specifik målgrupp du hittar, desto lättare kommer du hitta dem. Det är väldigt enkelt. Det är faktiskt inte så konstigt. Jag ska ge ett bra exempel. Titta på det här tornet. Det här är ett torn och den syns från långt håll, men om folk inte är ute efter vatten, då är de kanske inte ute efter ett vattentorn. Då är de kanske ute efter ett sandtorn. Så det gäller att sticka ut i social media, men det gäller att vara väldigt specifik om vad man faktiskt har. Jag gillar Peter McKinnon. Peter McKinnon gör en kanal om och videon om fotografering. Och det är allt han i princip gör. Men han gör det på ett väldigt fantastiskt sätt. Och oftast så jämför jag mig själv med honom. Men det är oftast fel, för att då antar jag att alla människor tycker om det jag tycker om, vilket är fotografering. Och det är bara inte sant. Men den här kanalen så fokuserar jag på marknadsföring på social media. Det är min nisch. Jag letar efter svenskar, inte människor runt om i hela världen. Då hade jag definitivt inte vloggat på svenska. Då hade jag vloggat på engelska. Nej, jag vloggar på svenska och jag har ett specifikt ämne. Och när jag är ute på Instagram, när jag är ute på YouTube, då försöker jag nå ut till dem som också är intresserade av det ämnet. Det är väldigt enkelt. Jag vet att jag lät väldigt hård i början av den här videon, att du har misslyckats för att du inte har hittat din målgrupp. Men jag säger det verkligen för ditt eget bästa. Om du inte hittar din målgrupp först, om inte du bestämmer dig för vilken målgrupp du vill satsa på att göra videon för eller innehåll på Instagram, så kommer du misslyckas. Du kommer försöka sprida, du kommer tänka, vad vet den där Tommy? Jag ska bara göra material som kommer bli viral, alla kommer älska det. Problemet är, alla älskar inte samma sak. Alla älskar inte roliga videon på katter som gör roliga saker. Alla älskar inte filmer om fotografering. Vi är bara väldigt olika. Men den goda nyheten är att desto mer specifik du är, desto lättare kan du nå din målgrupp. För det är inte allt för många människor som satsar på en nisch. De flesta människor gör samma misstag som de flesta gör på social media. De försöker nå ut till allt och alla och misslyckas fatalt redan efter 5 videon. Så var smart, hitta din målgrupp och sen kommer följare till dig. Det var allt jag hade för idag. Om du tycker om det här innehållet, dela med någon vän, kommentera nedan och så ses vi imorgon klockan 7. På återseende.